Ja, hej, det är Monica Lilja igen. Och nu ska jag framföra Corona à la Sara. Vill ni se en stjärna? Se på Siv. Hon vill väldigt gärna rädda liv. På boende för äldre, där hon jobbar halvtid, men känner ingen själsfrid. Hon är rädd för covid. Ska man bära munskydd, undrar man. Kast vore det väl om man kan. Folkhälsomyndigheten, de är väldigt vaga. Argument för svaga, tycker de. Se en stjärna, se på Bo. Han ville väldigt gärna på Anders tro. En forskare i Hongkong sa munskydd är viktigt, vetenskapligt riktigt. Så vem ska man tro på? Många bäckar små, de gör en å. Låt visir och munskydd vara på. Tvätta, sprita handen. Häll en tår på tanden. Spruta sprit på allt. Och ta det kallt. Och det var allt.